Smärta i kroppen är idag en av de vanligaste orsakerna till lidande och sjukfrånvaro. Anledningarna till varför man drabbas kan naturligtvis vara flera. Att du utför rörelser som du inte är van vid, som exempelvis tunga lyft, arbete ovanför axelhöjd eller obekväma arbetsställningar. Det kan också bero på stress eller att du inte är tillräckligt förberedd när du inleder någon ny aktivitet. Du kan själv förebygga besvär genom att motionera regelbundet och se över risker i din vardag, som till exempel stress, monotont arbete eller tunga lyft. Om olyckan är framme och du drabbats av smärta i till exempel rygg, leder eller muskler, kan ett bra alternativ vara att söka hjälp hos någon av Sveriges omkring 1200 legitimerade naprapater som gärna tar hand om dig. Besöket hos naprapaten inleds med att du bland annat får berätta om hur dina besvär uppkommit, om du haft besvär tidigare och om ditt allmänna hälsotillstånd. Därefter undersöker naprapaten dig med en rad olika tester för att utesluta allvarligare orsaker till din smärta och för att kunna ställa en korrekt diagnos. Utifrån den diagnosen lägger naprapaten upp en behandlingsstrategi som ni gemensamt sätter mål kring och gör en plan för att uppnå. Syftet med behandlingen är att återställa funktionen och minska din smärta. Och det gör naprapaten genom att använda till exempel manipulationstekniker i kombination med olika mjukdelstekniker. Du får även hjälp med övningar och råd kring hur du kan undvika besvär i framtiden. Målsättningen. Du ska ha en fungerande och frisk kropp, fri från besvär. På naprapater.se kan du se fler filmer om oss och vad du själv kan göra för att förebygga besvär i rörelseapparaten eller problem som kan uppstå när du börjar träna. Här hittar du även din närmaste naprapat.